Den jäveln! Det var snipern. Snipern död. Ja. Det är fortfarande en kvar där. Okej. Okay. Vänster eller höger sida? Han går igenom min murder hall just nu. Det var Thatcher. Han skadade, han ligger. Var det bara han eller? Var det bara han? Ja, det är en till vänster där. Bra. Jag hjälpte upp honom men det gick inte. Ska vi se, är någon mer kvar här? Ingen med henne. Nej, ja. Det är lugnt här. Du, du bara shit! Tog han huvudet. Kommer till där va? Woho! Jävla sista! Var det en ace eller? Ja, jag tror det. Ja, det måste vara 8 kills.